Folktandvården Sörmland har som vision att få Sveriges bästa munhälsa till 2025. Det är en stor utmaning och det är viktigt att vi börjar jobba med våra barn tidig ålder för att barnen ska vara friska hela livet. I Flen är det väldigt många barn som har hål i tänderna. Som treåringar är det 12% som redan har fått hål i sina tänder eller karies. När de barnen sedan är 6 år så är det 52% av barnen som har hål i tänderna. Alltså över hälften av alla 6-åringar i Flen har hål i tänderna. För att bli frisk i munnen måste man borsta tänderna. Och borsta tänderna morgon och kväll är jätteviktigt. Därför har vi börjat med det här projektet i Flen. Att borsta tänderna på förskolan. För vi vet att det inte är många barn borstar tänderna morgon och kväll. Och därför har vi infört att man borstar tänderna på förskolan. I jakten på tandtrollen är ett projekt i samarbete med Folktandvården Sörmland och Flens förskolor, de flesta, både privata och kommunala. Målet med det här projektet är att förbättra barnens tandhälsa i Flen tillsammans med alla vuxna där ute. Det här projektet drogs igång med full kraft. Jag åkte ut till alla förskolor och tillsammans med pedagogerna så körde vi igång en tandborstrutin. Och på vägen har vi också gett alla barns föräldrar eller vårdnadshavare motiverande tandborst- och kostinformation för att de på ett bra sätt ska kunna hålla sina barn friska. Under den här tiden fick jag en idé om att man kanske kan nå ut ännu tydligare med det här. Kanske genom sång och musik. Jag fick tummen upp utav ledningen och sen tog jag kontakt med Flens världsorkester som tyckte idén var jättekul med en tandlåt. Det var jättekul att vi blev kontaktade av Folktandvården och att försöka göra den här grejen tillsammans. Vi fick en idé båda två. Vi tänkte att varför gör vi inte ett videoklipp? Flens världsorkester skriver en låt och spelar in den och barnen får sjunga tillsammans med oss. Själv så tänkte jag att det är ju roligt om man samarbetar, jag älskar ju att samarbeta. Så att vi tänkte att okej, vi kollar med kulturskolan om kulturskolan vill vara med på det här. Vi fick direkt positivt napp och tillsammans så började vi starta och bygga en plan på hur det här ska gå till. Sen när låten var färdigskriven så åkte Flens kulturskola ut på alla förskolor och lärde barnen den här låten. Och det har varit enormt mycket glädje, skratt och sång och dans. Och väldigt mycket spridning av kunskap. Jättekul! Vi spelade in musiken som orkester och sen spelade vi in barnen tillsammans med vår ljudtekniker. Och resultatet tror jag är jättekul, positivt. Jag vet små barn som redan innan förskoleperiod sjunger låten liksom. Upp och ner och fram och bak och ovanpå. Upp och ner och fram och bak och ovanpå. Den här tandlåten och videon är att förbättra våra barns tandhälsa och tror vi kommer att generera gladare barn, mer positiva, att det ska kännas mindre jobbigt att komma till oss. Det finns även andra områden i Folktandvården Sörmlands upptagningsområde som där vi ser att det finns mycket karies. Så vi hoppas att även andra förskolor framöver kommer kunna starta upp ett liknande projekt som det här projektet vi har i Flen. Och att våra barn i Sörmland kommer att bli friskare.